I en artikel publicerad av TV4 under tisdagen med rubriken ”Manipulerar opinionsmätning om moskéer avslöjas med dold kamera” har TV4 utelämnat att en opinionsundersökning som diskuteras ska göras av opinionsinstitutet Centio på uppdrag av Riks. I artikeln skriver TV4 att citat, ”Riksredaktion använder sig av en självrekryterad webbpanel”. Slutcitat. Denna information kan lätt missleda läsaren att tro att Riks själva rekryterade en webbpanel eftersom att Centio inte nämns. Opinionsundersökningen är alltså beställd av Riks men utförd av opinionsinstitutet Centio. Detta blir än mer anmärkningsvärt då Kalla fakta låter opinionsinstitutet Novus vd Torbjörn Sjöström kommentera opinionsundersökningen för att förminska dess värde. Novus är en konkurrent till Centio och ertappades förra året med att ha fabricerat siffror om deltagarfrekvensen i sina opinionsundersökningar inför riksdagsvalet. Riks har kontaktat Kalafaktas ansvariga utgivare Fredrik Malmberg för en kommentar angående publiceringen. Fredrik Malmberg skriver i ett mejlsvar att citat. Därför kommer jag inte svara. Riks är formellt sett oberoende av Sverigedemokraterna även om Riks och Sverigedemokraterna har en affärsmässig relation. Sverigedemokraterna har inget ägande i Riks. Riksansvarig utgivare Rickard Sörman säger i en kommentar att det är förvånande att Kalla fakta inte vill svara på frågorna med tanke på hur ingående de granskat Riks.